Vi har ju skickat ut en annan Maria, Maria Forsblom, på äventyr idag. Jag är så avundsjuk på dig, Maria. Du ska ju få träffa, eller har träffat, Fredrik Löv och Artemis inför Amerikas Cup. God morgon. God morgon på er. Precis så är det. Jag är lite avundsjuk på mig själv faktiskt igen, att jag får stå här och uppleva det här. Det är alltså träningsläger för Team Artemis inför världens största och prestigefyllda och äldsta seglingstävling. God morgon, Fredrik. God morgon. Känns det inte härligt att du är på väg mot den tävlingen? Jo, absolut. Det är så spännande. Och ja, vilken upplevelse. Och skoj att du är här idag. Ja, det är lite så här, lite nervöst där faktiskt. Ja, säga. Men du är i trygga händer. Ja, det känner jag verkligen. Men du sa, du har ju ändå varit med i 6 OS, 1 OS-guld. Ändå så tycker du inte att du är en komplett seglare förrän du har tagit hem. Nej, jag har ju seglat ett varv runt jorden också. Men just att kunna liksom få möjligheten att segla Amerikas Cup är helt, helt underbart. Och att göra det under svensk flagg och för Sverige och ett sånt stort team är en ny erfarenhet för mig, så det kommer bli väldigt utmanande och spännande. Ja. Och Artemis är ju en svensk båt, men ändå är du den enda svenska ombord. Ja, vi är ju mer svenskar i teamet. Ja. Just nu är det jag som seglar på båten, men det är sådana saker kan ändras också. Så det är bara att jobba på så mycket man kan och visa framfötterna. Ja, men titta, nu kommer vi till den här flygande katamaran. Det är en liten bjässe på havet. Ja, den här båten är 45 fot lång och nästan lika bred och väldigt snabb. Och väger inte speciellt mycket. Så vi kan ska vi gå ombord här och titta lite grann? Vi provar. Jag tror jag tar leder här. Ja, nu ser inte så tung. Den ser ändå ganska tung ut, va? Nu kommer. Nu ska vi se. Blir det plurr eller blir det bra? Ja, det gick bra. Och så ska vi se hur det går för Scholt också. Så kommer de ombord. Så, titta. Alla klarar det. Men hur tung sa att den var? Ja, den här väger ungefär 2 ton båten. Ja. Men det som är annorlunda med den här båten till skillnad från alla andra båtar är att vi har en vinge. Typ som en flygplansvinge som är väldigt kraftfull. Den väger 250 kilo och gör att båten går väldigt, väldigt fort. Och sen det som är ännu mer spektakulärt är ju att när vi får upp en viss hastighet så lyfter båten och bara tar fart. Vi har bilder på det, hur det ser ut när den flyger, för den kallas ju just flygande katamaran. Ja, precis. Eller foilande, som vi säger. Foilande. Hur är känslan när ni åker fram då? Det är rätt lustigt egentligen, för det är, alltså, alla vågor och allting försvinner egentligen. För du ligger ju precis och kör på vatten kan man säga, så det är rätt stilla. Men det är, alltså, när det börjar gå fort, när vi börjar närma oss 40 knop, 45 knop, så är det nästan lite scary. Det tycker även du? Nej, men alltså, du får hålla i dig, du kan ju inte trilla av båten. För det, alltså, du får passa liksom. Du också, när det blir kritiska moment eller när vi gör manövrar, så måste du till och med till den granen ha en escape. Alltså, du måste veta om det går fel. Hur du ska hålla i där, hur båten kommer att bete sig. Så det är någonting som vi också studerar. För säkerheten är någonting som är väldigt, väldigt viktigt för oss. Ja, just säkerhet. Man känner sig ju väldigt utlämnad när man bara står här på ett nät. Ska du liksom ner? Håll nätet, Fredrik. Vi kan göra samma så här. Nästan som en studsmatta. Ja. Vad har ni för säkerhetstänk? Ja, jag kan visa lite på dig här. Här har vi en kniv till exempel. Okej, okay. Kan man ta ut den? Ja, absolut. Det är bara rycka till. Dra till och där. Oj, gud vad nära det var dina fingrar. Nej, det går bra. Ska jag hålla i den här? Ja, jag tror det. Det är till exempel om man hamnar under nätet. Om båten kapsajsar så måste man kunna skära sig loss och alltså komma ur den fickan. Vi har en syrgastub på ryggen också, som du ser här. Nu ska jag ha ett myntstycke här på framsidan. Ja. Oj. Så vi kan rycka loss. Ja. Oj, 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 oj. Hur som helst, där. Just om man hamnar under vatten. Om du hamnar under vattnet. Så att vi har med oss en dykare som är med på vår stora följebåt. Om det skulle gå riktigt illa. Så att, För att 2013 så omkom ju en av dina kollegor vid en båt. Och det var just inför America's Cup. Hur är det att återvända nu med det lite i bagaget? Nej, det är ju väldigt tufft och väldigt sorgligt det som händer. Det är helt fruktansvärt. Men Andrew då, som han heter, Bart, han är med oss varje dag och vi seglar också för hans skull. Mm. Så att, Det förstår jag. Och nu så kommer tävlingarna till Göteborg i slutet av månaden. Ja, precis. Vad betyder det att ni är där? Nej, alltså kunna få visa upp den här båten. Att vi har World Series i Sverige är jättestort. Jag tror att det kommer bli en folkfest. Det kommer bli spännande. Vi kommer få se segling som vi aldrig sett innan. Flygande båtar och det blir tufft. Flygande båtar kommer vi tyvärr inte få se när vi kommer tillbaka, men då kommer jag våga mig längre ut än bara till början av nätet. Då ska vi kolla in de olika positionerna på båten. Fredrik, jag är glad att du stannar här näring till mig. Så Jenny och Anders, vi ses om en liten stund. America's Cup handlar om och en väldigt snabb katamaran. Maria, har du gått ombord?
Vi är ombord och väldigt snabba är. Nu kommer vi upp i hastigheter kring 70 km i timmen. Fredrik Löv och hans crew, de är ju fem på båten här för 10 dagar lång träningsläger. God morgon igen. God morgon. Nu tänkte jag att du ska få introducera positionerna på båten. Ja. För det blir ändå några folk som är ombord och ska samsas. Ja, det är väldigt virrvarv här kan man säga. Ja. På båten sitter Nathan Möhl som vår skeppare. Han sitter här och styr båten. Mm. Och det är egentligen hans enda roll. Han trimmar även vingen. Så den här stora vingen som vi har, så 25 meter hög. Ja. Och vi har en wing trimmer på båten också. Men när du säger trimmar vingen, vad är det? Trimmar, alltså, som du ser här. Ja, förlåt Fredrik, vi måste bara sätta på din mikrofon. Var har du själva dosan? Oj, oj, oj. Jo, den är påslagen, men aj då. Då får vi göra så här. Vi delar. Då får jag stå nära dig hela tiden. Oj, oj, oj. Här har vi vingen. Den är 25 meter hög. Den, som jag sa tidigare, 250 kilo. Och den, man timmar vinkeln på den förhållandevis till vinden hela tiden. Mm. Så att båten ska gå så fort som möjligt. Och då har vi en wing trimmer. Och han sitter precis framför skepparen som sitter längst bak i båten. Så nu har vi tre till positioner på båten. Och vi jobbar mycket, mycket tillsammans. Och vi har vingen och sen har vi två stycken försegel på båten. Ett Code Zero längst fram som är väldigt starkt, kraftfullt segel. Och de är inte uppe nu då? De är inte uppe nu. Och det brukar man när man seglar med vinden. Och som ni ser, det är många massa olika linjer här. Men hur vet ni hur ni ska göra? För ni har ju ingen sån där navigation ombord. Nej, men vi har varandra och vi vet att vi ska åka runt en liten bana. Upp och ner och hit och dit. Och då gäller det att man är väldigt koordinerad. Och det är därför vi är här i Saltsjöbaden. Framförallt att träna våra manövrar. Alltså starterna, accelerationen, take-off när båten lyfter upp. Och hur vi då justerar våra segel runt de här märkena på absolut bästa sätt. Ja, för det där är ju häftigt. För sen några år tillbaka så är det ju flygande katamaran som vi har bilder på. Hur kan den här kolossen flyga? Ja, som ni ser här så har vi ett centerbord, eller en kör som man säger på traditionella båtar. Och den här är ju bara vertikal, men under, det kan ni inte se nu, den här kör man ner och sen är det ett horisontellt plan. Och den kan man då reglera vinkeln på, ja. Som man gör med två knappar här. Så man skickar det fram och tillbaka. Skickar man bak den här så får man en lyftkraft och båten bara lyfter upp. Det måste vara otrolig känsla. Ja, du ser den faktiskt lite grann. Du sticker ut där nere. Just det. Ja. I Göteborg så är det då en deltävling inför America's Cup som är 2017. Så då kan man komma och titta på det. Men sen kan man också komma till Stockholm om man vill kika närmare på båten. Ja, vi seglar in till stan i övermorgon så vi kommer vara där på fredag. Och även på lördag. Så det kommer bli jättespännande. Mm. OS-guldet 2012, då var du ganska säker på att ni i alla fall skulle ta medalj. Hur känner du för America's Cup? Alltså jag tror att jag känner verkligen att våra team här är väldigt starkt. Vi är väldigt sammansvettade. Vi har en enorm kompetens inom teamet. Så om vi liksom jobbar absolut på bästa sätt och gör lite mer än de andra teamen så kommer det här gå riktigt bra. Härligt, det låter ju fantastiskt. Tack för guidningen Fredrik, det var jättekul att se.